Har de fått vänta på dig? Nej, nej. Vi är Kalmar. Vi är Kalmar. Och det är kallt. Just det, killar. Det ligger Kalmar nära vatten. Och då skulle man låga hus. Här har jag giggat. Åh, vad sjukt. Här har jag giggat. Jag med. Eller inte helt. Exakt här. Där var låsen. I det här fönstret. Och sen här var stenen. Stort som fan. Ja, det var en sån här grej att vi hälsar på familjer i varje stad. För att bara lära känna kulturen, folkslaget. Ja, men det är kul att ni kommer till min lilla stad här nere vid. Kan du inte berätta lite om Kanada? Ja, men du ser ju Kanada. Att alla hus är väldigt låga. Ja, just det. Ja, det är på grund av att vi är nära vattnet då. Tack, Fortnite! För att ni har lärt mig hur man dansar. Vi körde så hårt så att hela scenen började brinna. Direkt när vi gick av scen gick brandlarmet. Så det är mest Guras fel. Brandlarmet gick. Du vet, han var lite såhär... Då måste det vara han jag skämde. Ja! Jag bara stod där och blev så här sentimental. Jag bara, men det här är jag när jag är liten. Ja. Jag bara... Han tittade ju på oss. Jo, han bara... Då var det verkligen så här. Jag såg mig själv. Ja. Shoutout, lilla killen bara. Yes. Nu ser jag ut som Jim Carrey. Ja, det gör i den här lä- nu är du dum och dummar. Tänkte smälla till på stort ikväll för frugan. Vi ska gå till Larrys. Är det Felix? Nej. Kolla, det ser inte ut som snö. Du ser ju, det ser inte ut som snö. Är det? Akta kameran för tusan! I Helsingborg. Helsingborg Arena. Ska gigga tänkte jag. Take a great look. Nästa gång ni ser oss. Då står vi i Madison Square Garden. Crossbar challenge. Jag älskar fotboll. Benjamin Ingrosso. Give it to the fucking. Jag har inte kört den. Hörrni, vi ses efter soundcheck.
Du har liksom fått till mitt skägg. Tack. Thank you so much for coming. That means a lot. Hey. Oh my god. Hey. Lenny också sa det. Ja. Playing on the keys that my mom bought for me when I was 12 years old. Ferba, Felix här har snaggat sig. I was only 15, live with Steven Warren. Saw me on the TV, said I didn't have a story. So I had to prove it, did it with my music. But now become a star, become a savior. I was new way. Moment to the moment's man. Oh, nothing in this life. It's all a dream. Nothing but spotlight. Shining on me. Nothing but spotlight. Man har alltid plats med lite efterrätt. Man har inte kul. Ja, men Victor hade brist. Jag ringer till honom nu. Är det gott med glass på vintern? Ja, men om det är pepparkakor och saffransglass, då är det ju ljud. Ja, vad säger Anton då? Alltså, äter du alltid det skit? Ja. Eller det är allt, men det är gott. Ja. Då är det värt det. Hej, hej. Nu ska jag sova. Ja, vi ska det. Vi ses här ikväll. Malmö Live. Nästa sista föreställning. Annika. Teddy, filma nu. Så han kan kanske vara med i part 3 också av den här jävla turnén. För det här, vet, det här är ju hans sista chans innan han åker ut ur den här branschen. Yes. Det är min avskedsturné. Det sista gigget med frilans Victor. Fantastiska med båda. Och publiken. Ja, men... Det där var så fett! Men ni har inte sett något. Inte någonting! Nej, jag har blivit urbur. Så börjar någon skrika i happiness. Benjamin! Benjamin! Nej, då skrek Benjamin! Ja! Så jag bara, you know what I thought? Det var mig! Jag blev helt ofokuserad. Varför skulle någon dö? Benjamin! Jag vet det! Tror du att jag blir? Cirkus! Jag vet att ni tänker. Jag tycker du kör... skitbra, jättebra. Det är bara refrängsång. Ja, men det, alltså, ni får springa mycket. Så går vi upp till sticket. Samma sak. Sen... Fattar vad kul vi ska ha ikväll. Men när sa vi? När var det CO2? Babe, trodde han ser på dig som jag ser på dig. På Twitter med alla våra fans har skrivit så här att alltså, vi ska skrika högst av alla ikväll. Det är bra för att vi har ju ändå sagt sånt så här i podden och shit, så de vill de ju leverera. De kommer vara galna. Jag tror att folk kommer vara så stor, alltså det kommer... Så här. Vi har lyckats om jag inte behöver säga efter Zero Emotions. Ni får stå upp. Sen vi gör en grej. Det är lite kallt här. Sista showen, Felix. Fan, sorgligt. Extremt jävla kul. Hörrni, vi vill tacka vårt fantastiska crew. Våra band, Victor Olsén, Gustav Jonsson, Ante Ros och Erik Benjamin. Keep on asking what ever happened to
Drew himself. Wow. Thank you, Kevin.